Glad Halloween månad allihopa och välkomna till ett till Quizmi test Halloween edition. Test, vad kan du med Halloween? Då kör vi. Från vilket land kommer Halloween ursprungligen? USA? Yes. Varför har man pumpor på Halloween? För att skrämma bort häxor? För att det är viktigt med pumpor då? Vilket datum firar man Halloween? Det. Hur gjorde man för att få koll på någon var en häxa? Bränna det på bål, slänga ner ett ner det för ett stup. Om det övrigt var det häxor. Skynda ihop armarna och benen och slänga det i sjön. Om det, jag vet inte, den. Vad säger man om man, när man är klinga på och vill ha godis, bus eller godis? Den kan jag berätta lika nästa gång. Va? Vilka är det som är fel? USA, det vet jag. Det. Och det. Det. Men vilken Sydamerika tar vi då? Va? Ah, okej. Okay. Okej, okay, guys, det här var väldigt svårt. Men Halloween kom till Halloween. Kommer jag se på Halloween ringklockan och Halloween delar. Och så missar ni aldrig nästa Halloween video. Glad Halloween månad. Hej då. Ha det bra. Hej då.